Vilken underbar dag. Nationaldagen är en fin högtid och för vår älskade kungafamilj är det inte bara en dag av glädje. Den innebär även massor av jobb. Allt om kungligt följde kungligheterna i deras bråda värv. Nationaldagsfirandet drog igång redan klockan 10.00 på morgonen. Då öppnade kronprinsessan Victoria, 44, och hennes älskade make, prins Daniel, 48, portarna till kungliga slottet. Riksmarskalken Fredrik Wersäll, 71, var även han på plats på borggården och höll ett fint tänkvärt tal innan det var dags för kronprinsessan Victoria att tala och hälsa alla stolta svenska medborgare och andra besökare välkomna. En förväntansfull prins Daniel med barnen, prinsessan Estelle, 10, och prins Oscar, 6, var självfallet på plats. Exakt på slaget klockan 10 öppnade kronprinsessparet slottets västra portar som vetter mot yttre borggården. Intresset och glädjen var stort och glada besökare strömmade till. Det var fri entré till slottets salar, museer och en mängd aktiviteter som inte minst gladde de yngsta besökarna. Barnen fick leka kröning, det bjöds på kostymprovning och även riddardubbning. Kronprinsessan Victoria på känslosamma ceremonin på Kungliga slottet finns en tusenårig historia där man kan skönja lämningar från slottets medeltida historia till dagens officiella residens. Under nationaldagen fick besökarna vandra på egen hand i slottets paradram och museer. Inre borggården öppnades för besökarna som fick möjligheten att möta hovstallets personal och man visade även upp en klassisk bil och en paradvagn. På borggården var det även försäljning från butiken Kungliga Slottsboden och därtill presentation av kulturarvet i form av intressanta och tänkvärda föredrag. Festligheterna tog dock inte slut där. Logården, slottets trädgård mot vattnet, var dagen till ära öppen och även norra valvet mot Lejonbacken erbjöds för de glada besökarna. Victorias spännande kakresa med prins Daniel dessutom var Bernadottebiblioteket öppet. Normalt sett äger inte allmänheten tillträde där. Och sist men inte minst så spelade försvarsmusiken på yttre borggården flera gånger under dagen och i slottskyrkan bjöds det på konsert med bland andra Stockholms studentsångare och Uppsala domkyrkas flickkör. Förra året var det prins Carl Philip, 43, och prinsessan Sofia, 37, som fick äran att visa slottet med anledningen av Sveriges nationaldag. Det gick inte att ta miste lyckan hos kronprinsessan och prinsen när de erfor äran och nöjet att släppa in menigheten till det ståtliga slottet i vår vackra huvudstad. Meghan Markles nya smäll, nu kastas hon ut tro inte för ett ögonblick att kung Carl Gustav, 76, och drottning Silvia, 78, kunde ta sovmorgon bara för att kronprinsessparet tog hand om kungliga slottet. Vårt strävsamma kungapar inledde nationaldagen i Blekinge med att besöka Olofström. Firandet inleddes med ett besök på Volvo Cars, därefter deltog kungaparet vid firandet i Holje Park. I den vackra parken högtidstalade vår monark samt delade ut fanor. Riktigt festligt blev det vid 18-tiden då kungafamiljen lämnade kungliga slottet i hovstallets hästspända paradvagnar. Färden gick längs Slottsbacken, Skeppsbron, Norrbro, Strömgatan, Kungsträdgårdsgatan, Berzelii park, Strandvägen, Djurgårdsbron och Djurgårdsvägen. Därefter var en ovanligt festlig och vacker nationaldag till ända för vår fina och strävsamma kungafamilj. Så festligt firades kungen på födelsedagen prins Joakims sanslösa förmögenhet. Så rik är han Camillas brutala sågning av Meghan Markle.